Hej på er allesammans. Om exakt 6 timmar och 44 minuter så ska jag upp och jaga. Och det känns så jävla mysigt. Så sött. Puss och kram. Upp och hoppa, ligg inte och dra dig. Treväxt-time. Men hej på er och varmt välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av Jakt är jakt. Det är drevjaktspremiär för mig idag och jag har tagit mig till Örebro till en god vän och vi är på en gård som heter K-Sätter här ser ni. Och det är knökfullt med kronhjort, vildsvin och allsköns spännande vilt, så nu kör vi. Ser ni vilken underbar morgon det är? Det här är den bästa tiden på hela jakten. Innan man åkt ut när alla förväntningar och allt det där härliga finns kvar. Så att det här är bara att njuta av. Titta, har ni sett något liknande? Va? Och det är så jävla fint. Där kommer jag sitta. Och det är öppet precis överallt. Och det är precis en sån här lite trängre passage där djuren kommer att vilja över. Just ett rådjur som låg och sov här precis vid tummet. Så att det finns vilt här i alla fall. Då är vi redo. Vi har verkligen ett jättefint pass. Det är stort. Det gäller att jag kommer få behöva vrida upp förstoringen lite här. Okej, då släpps hundarna. Och nu kommer inte jag att babbla så mycket mer med er. Utan nu gäller det att vara redo och hålla käften. Hundförarna har grisar igång. En älgtjur. Typ det enda vi inte skjuter. Sen så är det några andra drev som inte riktigt vet vad det är. Men det är inga djur som har brutit ut häråt åt det här hållet än. Jag kan berätta vad vi skjuter på idag. Vi skjuter på kronhjort. Alla kronhjortar jägarmässigt. Så alltså även stora kapitala kronhjortar. Vi skjuter på vildsvin jägarmässigt. Vi skjuter på dovhjort jägarmässigt. Vi skjuter på älg och då är det hondjur och kalv. Och så räv. Så vi skjuter i stort sett allting. Okej, då kommer det 2 hundar här och springer över åkern. Jag kan garantera att det inte har sprungit några vilt där. Så att de är nog inte på väg åt rätt håll. Eller så har jag suttit och sovit helt fruktansvärt. Jag kanske har helt missat att jag har sprungit ett koppel av hjortar där. Nej, det känns osannolikt. Nej, fan den kommer ut här. Där springer
Okej. Då kom det och sprang över en kant. 20 meter eller någonting sånt. Och den sprang i full fart. Och det hade väl kanske kunnat gå, men jag har en annan passkytt åt det hållet. Så jag trodde att han skulle skjuta den. Men han sköt inte. Och den slank emellan helt enkelt. Fan. Ja. Ja ni mina damer och herrar. Då gör vi patronur och första skottet bryts. Vi såg ju ett vildsvin och det var spännande. Men mycket mer hände inte, så att ton nummer 9 enligt jaktledaren hela marken bäst. Så att drar igång om 3 minuter och vi har ett jävla monsterpass. Alltså, vi sitter i det stora ängar, stora åkrar, och vi sitter på det smalaste stället där viltet alltid tydligen brukar vilja över. Så här kommer det komma drösvis med grisar, drösvis med kronhjortar. Det kommer en räv bakifrån. Och fan, det var styvt alltså. Och nu kommer en hund från samma håll. Jävligt konstigt. Men ja, det kom i alla fall en räv bakifrån och sprang. Jag tror att ni såg det på filmen också. Det är 150 meter och en räv i full fart. Det är liksom inte... det är inte okej alltså. Så den springer vidare, men vi ser den kanske kommer tillbaka här, för det kommer komma hundförare och grejer därifrån. Okej, nu smäller det som fan här inne i såten. 2 snabba skott. Nu kan det komma var som helst. Det var inte långt bort. Den här såten kallas för skafferiet. Alla såtar som heter skafferiet, det är bra såtar, alltså, det vet man. Fin kronhjort är på väg ut. Fan vad fina de är. Får vi se om han skjuter den. Nu borde han skjuta den. Varför tar den inte? Helt sjukt att den hjorten klarar sig. Det sitter 2 passkyttar här. Men jag tror att de inte sköt för att hjorten var precis. Jag har lite stolpe ut alltså. Då kom en ganska stor kapitalhjort ifrån andra hållet och sprang. Nu smäller det helt åt alla håll och kanter här, men det kom en stor hjort och sprang över åkern och det smällde 3 skott. Och som jag kunde se så tecknade han inte på något av skotten. Så att det kan ha varit 3 bommar, jag vet inte. Han
så jävligt frisk och pigg och glad ut. Fan vad det smäller mot höger och vänster. Nu är det fan full fart här. Nu kom det ett par dovhjortar och gick ut ur såten. Men det är fan som för hjortar som alla djur går på fel ställen. Jag vet inte hur mycket ni hör, men det är fullt ståndskall på 200 där inne. Jag tror att det är på den stora kronhjorten som de kör ståndskall. Kanske är den påskjuten, kanske är ståndskallen då. Då fick vi reda på att hjorten var påskjuten. Den var träffad. Det blev ståndskall där inne och hundföraren kunde precis gå in och avsluta. Så att en kapitalhjort i backen. Kul. Grannpasset kommer skjuta den. Nu kommer snart smälla. Nu kommer snart smälla. Ja, hörni. Då kom det en ensam älgkalv på kanske 200 meters avstånd. Och jag visste att jag hade en passkytt här, så det var inte att tänka på för mig. Men grannpasskytten, som ni hörde, kunde skjuta den. Och ja, det verkar som att det här är en sån dag där ingenting vill komma till mig. Ingenting. Men vi ser mycket vilt och det är kul i alla fall. Lite oklart att passkytten där borta inte skjuter. Det var väl en jättefin gris. Men ja, nu är den inne i den såten i alla fall, så får vi se. Nu kanske kommer. Där, se nu kommer den. Har den. Jag ser inte om den suckar lite. Den ser ensam ut, va? Har du en bra bild? Okej. Jag rullade om snabbt. Från Pierre. Jag har skjutit en gris och den ligger. Det är en orange och gul väst och det ser ut att vara en svart och vit vaktel. Ja. Ja, det var en riktigt härlig jaktsekvens när vi kunde se vildsvinet komma och smöga, alltså en riktig smygargris. Och så var det faktiskt någon annan person, en av hundförarna, som sköt ett skott. Inte på min gris utan på en annan gris inne i såten. Men när den hörde skottet så vinklade den upp och då kunde jag ta den. Så det var helt perfekt. Det var riktigt teamwork alltså. Yes! Då bryter vi den här såten. Det var en riktigt spännande såt. Vi såg mycket vilt och det kom ett vildsvin helt perfekt som vi kunde skjuta. Och vi har sett massor av hundar som har sprungit till höger och vänster. Men det har hänt mycket. Det här är drevjakten när den är som bäst helt enkelt. Nu ska vi fram och kika på grisen.
Det var precis som vi bedömde det. Ja, men ganska fin galt ändå får man väl säga. Ja, vi brukar alltid få frågan vart skotterna sitter. Och om kära kameramannen kommer lite närmare här så har vi en kille som sitter här. Och sen sitter det en kille som sitter här. Så att, ja, det var helt okej. Ja, nej. Ska vi summera andra såten till att det var stolpe ut och stolpe ut. Hjortarna sprang på för långt håll. Älgkalv sprang på för långt håll. Räv sprang på för långt håll. Dovhjortarna sprang på för långt håll. Och sen blev det stolpe in när grisen kom helt perfekt. Så att, shit vilken såt. Det var verkligen action. Det var inte en tråkig sekund. Och så fick vi med oss en sån här fin galt också. Det blir inte bättre. Nya tag, lunch och sen tredje såten. Okej, då är det dagens tredje och sista såt som är på gång. Riktigt fint pass, öppet, men ändå i skogen. Det känns extremt kronhjortigt och även att man kan känna att här kan verkligen smita förbi en gris också. Så att, fint pass, verkligen fint pass. På den här typen av pass så gäller det verkligen att planera sitt skytte. För om det kommer vilt där så måste man kunna se så att man inte skjuter i ett träd. Så att det gäller att verkligen vara på sin vakt och ha ganska låg förstoring. Så att inte skottet tar i ett träd. Så att vi får se. Hoppas att det kommer något vilt så kan jag få demonstrera. Där, älg. Okej, nu kom det. Älgar, jag ser dem till och med där borta. En älg minst kan vika häråt. Jag tror de var ko och kalv är lovligt, så det är lite spännande. Men det är en bra bit och ett jävla drev. Nu får vi se här. Det är kul att i alla fall hundarna vill komma förbi och hälsa på mig. Det uppskattar jag verkligen. Se så. Spring och hämta. Yes. Då är såten bruten. Och det blev inget mer den här såten. Jävlar, kom det en korp och en geting här på samma gång. Men vilken härlig dag vi har haft. Vi har sett mycket vilt. Vi har skjutit en, men ändå ganska stor galt får man säga. Och men det har varit mysigt och varmt sin i tusen. Jag hade kunnat ha mina speedos på mig i stort sett och jag hade ändå inte frusit. Så att, men det har varit lyxigt och vi ses snart igen. Glöm inte att prenumerera. Ciao!